62, 78 eller 63, 17 för antalet besökare per år på en djurpark har man som prognos två modeller. Som ni ser, en linjär för modell A och en exponentiell för modell B. X är antalet år efter 2011. Vilket modell är exponentiellt? Jag vet inte varför den kom där. Och det skulle jag skriva B. Okej, den här är exponentiell. Det handlar om procent, alltså förändringsfaktor. Den ökar 20%. B. Vad säger den? Hur många besökare har djurparken år 2011? Så vilken modell som helst. Vi har samma värde på dem. Så har vi 40 000 besökare. C. Hur många besökare har djurparken år 2013 enligt den linjära modellen? Så har vi 40 000. Det är två år. Från 2011 till 2013 är det två år. Så har vi 40 000. Multiplicerar med 1,2 och upphöjt till 2. Så med mina räknare så får vi 40 000. Multiplicerar med 1,2 och upphöjt till 2. Så har vi 57 600. Besökare. Vilken modell ger störst antal besökare år 2015? Alltså när x är lika med 4, 2015 är det. Så har vi modell A, ska vi titta. I när x är 4, så har vi 40 000. Och därmed 12 000. Och det placerar med 4. Så har vi 40 000. Och därmed 48 000. Då har vi 98 000. Nej. Varför 98? 88 000 besökare. Modell B. Så har vi I av 4. Så har vi 40 000. Multiplicerar med 1,2 och på till multiplicerar med och på till 4. Så har vi 40 000. Multiplicerar med 1,2 och på till 4 är det 82 000. 82 944. Nu ser jag att jag har gjort 4 000 där. 40 000 ska besökare. Så är det. Modell A som ger mest besökare.